Hello everyone, just want to let you know that I have no YouTube membership page in my channel. So click on that blue button next to the subscribe button. You can see all the perks I have right now. Thank you very much, enjoy the video. Plan 4. Det är inte roligt. Det var lite annorlunda där. Lilla fartkors. Och jävlar. Vad är det?
Nej. Fan, det är ju en grej för att köra bara på den här styrkan. Min kräft.